Lotusen, när man startar den låter ju som en fis i en sockerdricksflaska. Men den här, då märker man när motorn är igång. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget med Ove? Det är perfekt. Ja. Hörru, sist jag var här, ja det var väl 2 veckor sedan, så lovade jag att vi skulle titta på sportbil. Ja, det gjorde du. Ja. Ska vi ta och titta på sportbil, riktig sportbil idag då? Ja, men det tycker jag vi ska göra. Ja, vad är det här för sportbil då? Ja, Spott och spott. det är en Amazon är det. En 67. Men har du inte en Amazon redan? Jo, men man kan ha 2. Jo, Det är inga problem. Den här är ju inte riktigt lika fin i skicket, utvändigt i alla fall. Den här har ju stått still i jättemånga år också. Den här stod ju i en lada där hos han Jan Karlsson som jag köpte den blå PV:n som var med i förra avsnittet, 56an. Ja. Ja, där stod den också och då direkt frågade jag om denna var till salu, men han skulle göra i ordning den själv, sa han då. Men han mjuknade efter några år så han kom och frågade om jag vill köpa den. Och det gjorde jag. Så här är den. Det är ju lite roligt, egentligen är det nog bara en brukare på den. Ja, Jan körde väl lite, han var ju i släkten så jag tror han ärvde denna. Eller om han köpte den, det vet jag inte säkert. Men i alla fall så, hon som hade den här var en dam. Hon hette Elsa Assar Wallin. Hon var kantor i Bällö kyrka och även lärarinna har hon varit nere i Bällö. När jag köpte den här så blev jag så förtjust invändigt och så här då, och att den var så fin. Och det kan man ju förstå när det är en dam som har brukat den, att den har inte slitit så hårt. Men jag trodde den hade gått 17 000 mil, för det står 7 000 där på mätaren där. Men alla som bor här i Bällö runt omkring säger det att nej, den har bara gått 7 000. Och det kan nog vara så, för det känns nästan när man kör den. Rätt att den är lite maläten på utsidan här, men insidan är ju faktiskt väldigt, väldigt trevlig. Väldigt fin färg på insidan. Ja, denna gröna fina färgen är ju enormt fin faktiskt. När man ser ju här, dörrsidorna här, plasten är ju, det finns ju plast kvar här sen den var ny då, här. Och här. De har inte fått bort all plast. Här har vi då pannrummet. Det är inte så välputsat, men det är inga större läckage på motorn. Motorn går tyst och fint. Inte drar den så mycket bränsle och ingen olja direkt vad jag har märkt. Jag vet inte om vi ska starta den, så då får jag göra den då. Jag vill göra när vi ändå är här. Det går jättefint. Det är härligt. Jag har ju bara tryckt i lite spackel där, för blinkersen här hängde ju löst. Jag hade inte fått igenom det genom besiktningen. Så att det är ju det. Jag har 2 nya skärmar, eller nya är de inte, men jag har 2 bra skärmar. Men det är ju inte rätt färg på dem. Så att jag lät dem, jag bara spracklade på lite så då lät jag dem sitta. Kommer man och kör förbi i 50 km/h eller fortare, då är det ingen som ser det där. Och när jag sitter bakom ratten så ser jag det inte heller. Nej. Den går lika underligt. Men jag vet att det går att få denna betydligt snyggare om man nu vill. Vi får väl se i framtiden. Om pengar, lust och ork finns. Har du mopeder också? Ja, här står det 3. Någon mer renoveringsobjekt än de andra kan man väl säga. Här har vi en Kreidler Florett. Och där 2 Honda MT5. Det finns ju lite att göra vid dem, men allihopa fungerar, tror jag. Vi kan väl ta ett frist. Ja, det var ju inga större problem. Det var lätt startade. Ja, det var det faktiskt. Nu blir jag har ju haft igång den, inte för så hemskt länge sedan. Men jag blev förvånad själv. Men det var ju bara en så att säga.
Nej, de här är ju lite häftiga, är de. Jag har ju köpt på mig grejerna som behövs för att renovera den, men ja, man sitter i soffan på vintern istället för att gå ut i garaget. Då blir det så här. Då blir den ståendes. Men någon gång ska den väl komma i bättre skick. Så är det. Nu kan vi se den här då, rackaren. Går den att starta? Den här vet jag har lite problem med kicken. Originalljuddämpare. Ja, varför inte? Det här är ju en jätteskön åkmoped. Just denna är det inte. Det är bara både den och den är ju behov av motorrenovering. Ramlagen är ju dåliga på båda. Så att det måste bli en gång i framtiden här och kliva upp motorerna här och göra i ordning det. Resten är nog bara putsa och lite grejer får man väl byta naturligtvis, men det ska nog gå att få dem lite snygga. Vi ska se om denna startar med då, när vi ändå är igång. Går ju ganska fint den med. Luktar gott gör de också. Ja, det är inga elmopeder i alla fall. Nej, de luktar. Här har vi då sådana mopeder som jag var väldigt kär i och hade när jag var 15 år. Och i samma stuk här då. Det här är ju inte på något vis helt original, utan så här skulle de ju se ut ungefär när jag var 15. Och den här såg ut så här när jag hittade den, så att det är någon som har samma stil som jag gillar. Nej, här har du ju då den här effektpipan som vi sa och kupinisyre. Det skulle man ju ha. Sen även, här var det någon som har höjt pakethållaren här. Men det är brukskick, men vi har en vassen. Jag och frugan, den här är min. Jag har ju även som man skulle ha snabbgashandtaget här. Och de stora greppen. Så de här har vi och kör lite mopedrally med och så. Då passar ju min duett väldigt bra när man har så här små mopeder. Kör man in en moped där bak i lastutrymmet, sen backar man in den andra jämte, binder ihop dem lite. Sen så får de rum där. De här vet jag inte riktigt hur gamla de är, men något kännetecken är ju att i alla fall här, man har ju den svarta motorn, den var ju lite senare. Sen har ju, det skulle ju sitta ett litet bläck här till chokspjället. Men det var ju bara i vägen så det tog man ju bort. Nu sitter det ju ett fäste under motorn på de här lite nyare också. Det var man ju tvungen till att ha också, för annars trimmade man lite och så hängde ju nästan motorn löst. Nu är inte de här så farligt trimmade, men det är bra att ha det i alla fall. Det är väldigt trevliga mopeder, det tycker jag. Så vi tittar på bruksbilar nu då? Ja, det får vi göra. Här har vi då en engelsk mittmotorbil. En Lotus Evora. En 2011 års modell. De här bilarna det tillverkades väl ungefär 6000 stycken. Den är ganska ovanlig. Det finns nog inte mer än 35-40 stycken i Sverige. Just detta exemplaret är ju då med den minsta motorn. Det är en V6 från Toyota på 3,5 liter och 280 hästkrafter. Den är också automat. Jag har ju alltid varit intresserad här nu då utav Detomas och Pantera.
som det står en där. Mm. När jag letade på Blocket så var de ju jättedyra då på andra ställen. Och rätt vad det var så tyckte jag att det var en sån, en röd. Då var det en Lotus Esprit, en 86a. Den köpte jag och hade i flera år. Sen när vi var på en träff här med Lotusklubben, som för övrigt firar 50 år i år, en mycket trevlig klubb. Så var det en som gjorde anspråk på min Lotus Esprit. Så jag sålde den. Jag visste ju att denna var till salu uppe i Stockholm, så jag ringde dit direkt på måndagen och köpte bilen. Och den här är ju lite modernare då, det här är ju mer bruksfordon så att säga. Den här har ju AC och lite skönare stolar och modern komfort. Men som sagt var, den är inte den smidigaste bilen. När man blir lite äldre sen, när man ska hoppa in och ut, är det väl inte den bästa. Ja, då har vi ju bagageutrymmet här. Det är ju den här baljan här då. Så det är inte sådär jättemycket. Men det är klart att necessären får ju rum. Golfbag? Knappt. Inte i denna. Nej, det vill vi inte ha. Sen har vi ju motorn, är heller ingen skönhet då. När det är, japanska motorer är inte så snygga att titta på. Toyota V6, 3,5 liter. 280 hästar. Tyst går den också. Ja, men det gör den ju. Det är som sagt, den här var den snällaste modellen. De andra har ju kompressor. Då får de ju 350 hästar istället. Den är ju betydligt argare, det är den faktiskt. Men den går bra den här med. Vi ska prova. Hade vi väl, som de brukar säga, 110. Ja. Automat är ju fantastiskt. De här bilarna annars säger ju alla att de ska ju vara manuella, men jag är lite utav gubbahållet här nu, så att jag tycker automaten fungerar alldeles förträffligt. Men sen har jag ju även här paddlar. Jag kan ju växla manuellt på ratten här. Så att det funkar det också. Jäklar vilken väghållning har den här. Det är ju hur bra som helst. Och ändå är jag ingen bra chaufför på att köra fort. Sen är man ju för rädd om bilen. Väldigt trevlig bil det här. Ja, men det tycker jag. Fattas inte mycket i den, utan att man har trevligt när man kör. Även ganska långa resor går bra. Det gör det. Ja, det är skönt med modern bil, så funkar det ju liksom, så det växlar fint och ja, drar på ganska bra också. Det är inte som man skiter på sig kanske, men det räcker. Det räcker, ja. Och mer därtill. Ja. Det är en jättebra bil. Jo då. Här har vi den. Det här är väl lite av min drömbil. En 74 De Tomaso Pantera. Det är ju också en ganska ovanlig bil. Det finns väl en 160 eller något i Sverige. Original ska det sitta en 351 Cleveland, en Ford V8. Det sitter ju mittmonterad även i denna bilen. Denna bilen då, det är ju ägaren för mig, har ju låtit montera en helt ny 351 Windsor som är borrad och strokad till 408. Och körd i bänk, så det är lite över 500 hästar i denna. Oj.
Så den går ganska gött. Originalmotorn har jag ju då kvar. Så att den finns ju om man vill återställa den. Så det är ingen fara med det. Det här då är ju en amerikansk såld från början. Därav den stora stötfångaren fram. Den är ju utav gummi där. Det är många som hatar den. Men den satt ju original på denna bilen så att den har fått sitta kvar. Sen är den ju lite högre. Man ser att det är ett mellanrum mellan skärm och däck. Och det var väl, jag tror att det är krockzonen som inte godkändes där i Amerika. Den höjden, eller om det var lysernas placering på höjden eller något. Man var tvungen att höja hela bilen i alla fall. Och det ligger distanser så här höga mellan fjädern och fjädersätet. Lotusen, när man startar den låter ju som en fis i en sockerdricksflaska. Men den här, då märker man när motorn är igång. Ja, så låter den i alla fall. Den går ganska gött. Den här bilen, den såg jag ju då på annons i Ystad. Och vi var ner och tittade på den i början på december 2011. Sen skulle vi hämta den i mitten på december tror jag det var. Och vädret var ju skapligt och bra, men just den dagen när vi skulle hämta så såg det inte perfekt ut. Så jag beslutade att vi lånade en stor dragbil och en täckt släpkärra. Tur var väl det, för på vägen hem körde vi över Växjö hem. I Växjö mötte vi snön. Då hade det kommit 10 centimeter från Växjö och hem sen. Det hade inte varit roligt att köra med denna, kan jag säga. 295 50 15 däck bak. Det hade inte varit kul. Ja, det är ju en italiensk sportbil. Det är en motor från Amerika. Växellådan heter ju ZF. En 5-växlad manuell från Tyskland. Som man byggde ihop. Detta var ju en konkurrent till Ferrari och Lamborghini på den tiden. Den står ju som supersportbil. Den är ju väldigt, väldigt vacker. Jag njuter varje gång jag kommer ut i garaget och får titta på denna bilen. Kör den gör jag inte så jättemycket, det ska jag inte säga. Men det blir väl 3-4 gånger per år. Har vi ju ettan bakåt. Nu har vi spärr här för backen. Så vi inte så lyckas få i den. Men nu har vi ettan i. Den här är väl inte riktigt lika ekonomisk med bränslet som Lotusen. Så är det ju inte dubbelt så många hästar, men det är i alla fall betydligt fler hästkrafter i denna. Väghållningen, den är bra. Här får man ju vara lite mer aktiv när det är gammalt och manuell då också. Så det kräver ju lite mer. Man kan inte vara lika avslappnad. Har vi 5:an i, men du vet. Han hakar. Ja, vad säger du själv? Ja, det funkar va? Ja, det funkar. Jesus. Den sparkar som en häst den här, du. Ja, det gör han. Ändå drar jag inte ur han här. Jag drar till 4000. Den kan ju dra han till 6000 varv. Det finns mer att ge. Ja, en del åker ju faktiskt med hösselpoppar i när de åker lite längre. Man vet ju att klubben har ju varit ända ner i Italien med de här och vänt. Då har jag själv varit med där. Har jag inte vågat åka så långt. Men hur ligger den på vägen den här då? Jo, men den ligger ju jättebra som du känner här. Jajamän. Han är ju stadig och fin. Så att den här har väl mycket att hämta i väghållning också.
Men trots allt då, den är ju från 1974 så att det är ju gamla grejer. Men visst, det är ju en sportbil, det känner man ju. Det är ju inte en Volvo 140 från 74 det här inte. Skulle man köra mer på bana eller någonting så det första man kanske skulle göra är väl uppgradera bromsarna lite då kanske. Det hade nog kanske varit önskvärt. Men det funkar bra som det är. Så att det är inte det. Så, vad säger du om åkturen? Det gick bra va? Ja, absolut. Vilken maskin. Ja, jag är beredd att hålla med. Absolut. Här då går det ju i en himla massa bränsle. I detta fallet bensin då. Den här bilen är ju törstig. Det är som en liten alkoholist. Så det är ju ganska häftigt att de har gömt det där. Här har vi då pannrummet. Det var inte mycket man såg, eller? Nej, det gör man inte nu. Det går ju att lyfta i. Det här är ju en bagagerums balja. Den går ju att knäppa loss här och lyfta. Då ser man ju både växellådan och motorn. Sen har vi nödhjul. Nödhjul, men det är ett sånt som man blåser upp då. Har man ju med sig den vet jag inte var den är någonstans, men det ska ju vara en sån här sprayburk som man blåser i för det är ju ingen luft i här. Men här får man ju i lite packning, men om man kör ner handen här och känner här, man ska nog inte ha glass här direkt. Det är bra varmt där. Ja, det är varmt. Sådär. Torka kläder kan man göra. Ja, det kan man göra. Det kan man göra, absolut. Och en choklad kan man nog inte ha heller. Men här fram, tittade vi här med, där går det också att ha lite grejer faktiskt. Inte så pass mycket, men lite i alla fall. Här har vi då kylan, den står ju lite snett här. Hur är det med reservdelar? Jag antar att det finns, men är det så här överdrivet dyrt allting? Nej, överdrivet dyrt är det nog inte. Jämför man då med en Lamborghini eller en Ferrari då, när man får göra standardmässigt, så tror jag nog inte att det är dyrt. Det tror jag inte. Men det är klart, det går ju, det är ju som här i Sverige är det väl begränsat med delar. Klubben har väl hjälpt ju till med lite och sen är det väl eBay och de här firmorna i USA då som säljer. Det finns ju lite olika då, jag är dålig på detta, men det här är ju en Pantera L då, heter ju den. Den har ju inga skärmbreddar och inget sånt. Vilken härlig samling. Ja. Det tycker till och med jag, så att jag är beredd att hålla med. Jag säger inte emot. Jag har väntat länge. Jag har sett den här bilen så många gånger nu och nu fick jag äntligen höra den och åka med. Ja. Fantastisk. Ja, fantastiskt. Det tycker jag med. Jag har ingen annan som jag önskar mer än denna, så att det är min drömbil. Mm. Men fler bilar kan det bli. Det sätter inte stopp. Ja, jag kommer gärna tillbaka i framtiden, för då är ju en Triumph där nere också som skulle... Just det. Ja, den blir väl kanske inte så vacker, men jag ska försöka göra den så den är brukbar i alla fall. Mm. Ja. Så att du är hjärtligt välkommen tillbaka. Yes. Men då får vi säga på återseende då. Ja. Hej. Hej.